Hej och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Idag så tänkte jag att vi ska ha en liten lugn mysdag tillsammans. Det är lite så här ruggigt väder och det blåser ganska mycket. Lite kallt. Alltså vår diskmaskin låter inte bra. Är det någon som vet vad det här är för fel? Jag ska bara ta och äta min frukost lite snabbt. Sen ska jag och Sebbe köra till Maxi. Jag ska göra en jättegod tänkte jag säga, men jag vet inte om den är jättegod för jag har inte gjort den än. Men en svamppasta. Vi ska köpa lite färsk svamp. Sen lite snacks och sånt där. Här har vi vår lilla matshopping. De hade 4 för någonting på läsk. Så vi passade på. Så köpte vi lite blandat, lite snacks, lite ägg, någon yoghurt, andra chips. Jonasringar. Popcorn. Lite flingor, snabbnudlar. Svampen som jag pratade om. Jag har ju byggt upp något slags kontor här. För jag blir så trött på att jag liksom inte får plats med mina grejer på skrivbordet. Så det har blivit så här. Men jag tänkte faktiskt måla lite nu. Det var jättelänge sedan jag gjorde det. Jag blev faktiskt lite ledsen för som ni kan se här nere så råkar jag ha svart, ja ni ser jag har så här svart bläck. Sebastian! Vadå? Tyst! Är du ute av mig som mina svartbläck? Jag har så här svart bläck på fingrarna så råkar jag ta på pappret så det blir helt svart där. Jag kände verkligen att jag behövde kamma igenom mitt hår, aj, och sätta upp det igen. Det står åt alla håll och kanter. Jag har ju fortfarande den här jättefula hårfärgen. Nej, men jag hoppas att det ska försvinna relativt enkelt när jag tvättar håret. Jag tänkte i alla fall ta och svara på dagens fråga. Spelar du något dataspel? Din sambo verkar ju vara en gamer i alla fall. Ja. Det är han. Jag spelar bara Sims. Och det är liksom... Nu på senaste tiden har jag spelat ganska mycket. Men som den här veckan har jag inte spelat överhuvudtaget. Och liksom så här, jag... Alltså jag har ju liksom inget så här behov att sätta mig och spela varje dag. För så jävla roligt är det inte. Så det går liksom så här i perioder. Och det är liksom Sims jag spelar. Jag har också... City Skyline nedladdat när man såhär bygger upp en stad. Det tycker jag också är roligt att spela ibland när jag har tråkigt. Men liksom så här, jag är inte som Sebbe som så här spelar flera timmar om dagen och varje dag, för det tycker jag inte är roligt. Så ser håret lite bättre ut. Jag har ju väldigt mycket smink. Och det jag försöker göra för att liksom typ använda allt jag har, det är att jag roterar på mitt smink. Så vissa saker
använder jag ju alltid för att det är min absolut favoritprodukt då. Men sen lite andra saker som typ ögonskugga, rouge, såna här saker tycker jag om att byta ut. Så ungefär en gång i veckan så rensar jag ut lite saker från mitt sminkbord. Och så lägger jag tillbaka dem i min sminkförvaring och så väljer jag ut nya produkter som jag skulle vilja använda den kommande veckan. Och så lägger jag dem i mitt sminkbord så att jag använder dem. Så gör jag så lite då och då för att verkligen kunna använda allt jag har. Så min tanke nu är att vi ska göra det tillsammans. Här är allt jag har just nu. Och den här ögonskuggspaletten ska jag faktiskt ta och byta ut för den har jag använt på ett tag. Även rouget jag har. Jag ska slänga den här mascaran. Även den är jättegammal nu. Den ska jag lägga tillbaka. Den ska jag slänga. Jag kan ta någon ny läppprodukt också. De här produkterna här ska jag byta ut mot någonting annat. Här har jag lite basprodukter och sånt. Så jag ska lägga tillbaka rouget. Så ska jag välja ut ett annat. Jag ska faktiskt ta det här. Jag tycker det är så himla fint. Den här delen här som är lite mörkare är jättefin. Så har jag den här foundation sticket som jag ibland har använt som bronzer. Den lägger jag tillbaks. Och även den här primern. Jag kommer inte ta någon annan primer heller. Här har jag massa ögonskuggspaletter. Så ja, och även andra paletter faktiskt också. Det är den här jag har använt. Den kommer från Beauty Bay. Så jag ska se om jag hittar någon annan. Där. Kanske någon av dessa. Jag kommer faktiskt ta två stycken. För att det är inte så många färger i båda. Så det blir då den här från Nabla. Cutie Palette. Nummer 4. Och sen då Cutie Palette nummer 1. För jag vill gärna ha en svart ögonskugga också. Så att jag kan göra eyeliner med den. I nästa låda så har vi lite läppprodukter. Och lite typ eyeliner och sånt. Och jag ska ha någon annan läppprodukten, den här Anastasia läppglanset. Så jag tänker faktiskt att jag tror jag ska ta de här. De här kommer från Colourpop, Just a Tint. Det är typ ett färgat läppbalsam. Så lägger jag bara ner dessa här. Så att jag har de här. Dåligt med plats. Jag måste visa mina palettblad för de har vuxit så himla mycket de senaste dagarna. Liksom kolla här. De här två i mitten har ju blivit så himla stora. Särskilt den här. Och den börjar också få lite av färgen. Den här är ju väldigt mörk. Så jag hoppas den typ blir brun. Sen vet jag inte riktigt med de här andra hur de kommer att se ut. Men så himla kul att de liksom har växt till sig och blivit stora. Det är dags att göra kvällsmat nu. Jag börjar faktiskt bli riktigt hungrig. Och jag ska visa er receptet på den här svamppastan. Vi köpte två sorters champinjoner. Som vi inte har i kaffe och gris. Nu sa du faktiskt jag kaffe. Så vi köpte såna här bruna, jag tror det heter kastanjechampinjoner. Och sen då vanliga vita. Jag har även lite schalottenlök här som jag har hackat upp och frusit in som jag tänker att vi ska ha i. Nu när svampen ser ut så här så ska jag hälla i matlagningsvin. Vitt vin. För ganska mycket. Så får det här koka ihop lite. Vi köpte även kantarellfond. Så det ska jag också hälla i lite här. Jag ska även slänga i en sån här svampbuljong. Jag tycker alltid om att dela buljongen lite. Alltså det luktar så gott.
Så nu när det här har fått koka ihop lite så häller jag på matlagningsgrädde. Och jag använder Oatlys i mat. Och det här ska bli till ganska många portioner. Så jag gör mycket sås. Jag tänkte faktiskt ha i lite persilja. Tänker att det kan bli ganska gott. Typ så. Jag tycker inte om persilja egentligen. Jag tror inte ha i för mycket. Jag ska ta och provsmaka lite på såsen. Ah, fuck, varmt. Det var gott. Ja, det var skitgott. Så får den puttra lite på ganska låg värme. Så ska vi göra pasta, men Sebbe glömde sätta på pastavattnet. Så det har inte hunnit koka än. Jag glömde en sak, vi ska ha i lite parmesan i såsen också. Nu ska pastan ner här. Och så är det bara till att blanda ihop allting. Parmesan. Ska du också? Ja, parmesan. Så. Jag vet inte. Det är nog väldigt svart. Det känns som det. Det var gott. Mycket gott. Men gud, det är tips till alla närma. Tips till alla. En enkel svamppasta. Gick fort. Ja. Kolla vad jag hittar här på toaletten. Ett väldigt konstigt ställe att ligga och sova på. Jag ska ta och göra ett litet fotbad och sen så ska jag måla mina, måla mina tånaglar. För det var jättelänge sedan jag gjorde det. Och jag känner mig alltid så mycket fräschare när jag målade tånaglar. Har jag lagt fotgrejerna här, tror jag. Jag vet fan vad de är. Jag har en sån här elektrisk fotfil. Här. Här har vi det. Jag får alltid en liten kompis när jag håller på med fotbad. För Selma tycker det är väldigt spännande med vattnet. Nagellacket jag kommer använda är det här från Depend. Jag tycker den här färgen är jättefin. Alltså jag är så himla trött. Klockan är inte mycket. Men den här veckan, alltså jag har inte sovit någonting. Jag har inte kunnat sova. När jag väl har somnat så har jag vaknat väldigt lätt. Och jag har inte så här, alltså jag visste att jag har varit lite så här sömning. Men jag har liksom inte varit trött under dagarna. Men det känns verkligen som att hela liksom veckans trötthet bara slår emot mig nu. Så jag ska faktiskt ta och göra min huvudvårdsrutin så att den är gjord. Och om jag skulle råka somna så är det inte hela världen. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle bära ner lite saker i källaren och sånt som står här som bara ska ner där, lite flyttlådor och sånt. Jag orkar inte. Det får bli imorgon faktiskt. Jag har dukat upp massa gott här i sängen så vi kan mysa. Lite chips, lite jordnötsringar, choklad. Förlåt. Han är en rescue dog som helst alltså. Han är lite stissig. Vi räddar honom från en by utanför Racka. Bomber och granater. Jag har tagit ut vår lilla bäddmadrassgrej här i soffan. För Sebbes syster ska sova här. Men Siri tror jag att vi har bäddat till henne. Det var.
Siri. Hibisen. Kan du vara under den? Innan var hon under hela madrassen. Jättesöt. Ja, du är så söt. Du är så söt. Ja, det är du. Det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Innan du stänger av videon så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.